Nej, men hörru du, då kan vi göra så att då håller jag på att experimentera lite hemma med Västeråsdata. Ja, ja. Och så byter program och grejer i min sändning. Ja, ja, ja. Då kan vi hålla på och spela lite. Imorgon bitti måste jag hitta ut mer ansvar. Mm. Och sen har vi anbudsöppning imorgon. Mm. Ja, men det kanske inte var så. Ja, men du beställde den där jävla hållan till. De är gift, säger han. Ja. Värsta. Kissfanka kan han ställa. Rabadak. Nu är det popcorn överallt.